Okej. För nu är jag ju på det här traktorspåret och nu går ju det tillbaka, om man säger så. Och det är ditåt jag ska. Jag ska inte mer norrut. Vi går ju mot den säsongen nu där det börjar skjutas mycket ute i naturen och det blir resultat av att vi också får in blyförgiftade fåglar. Okej. Nej, jag har precis gått in på den. Men alltså det är helt ny snö här. Jag ser inte dina spår i snön. De flesta örnarna hittas aldrig för att de lever inte bland oss. Utan de lever långt, långt ifrån oss. Och särskilt när de blir dåliga och nedsatta. Så det är väldigt svårt att hitta dem. Sen delar ju den sig, bara efter 100 meter så delar den sig. Ena går åt vänster, andra går skarpt åt höger. Jag letar efter dina spår och jag ser inte dem. För att bli förgiftad av bly så måste en fågel förtära blyet. Det är det enda sättet för att bli förgiftade. De måste äta det. Det måste finnas i födan som de äter. Och de äter ju från slaktrester till exempel. Där man har skurit bort runt skotthålet. Eller tagit ur maginnehållet och kulan har gått in och svängt. Och det är splitter och blyrester. Här har vi fotspår från dig, tror jag. Och hundar. Precis. Ja, bra. Vi hörs sen. Tack, hej. Där ligger en död. Men det kan ju inte vara han. Den här har varit död länge. Den här har varit död ett tag. Blyförgiftningar på de här fåglarna är en direkt konsekvens av det vi håller på med. Det vi gör, människor. Det kommer inte från naturen naturligt. Här han skiter lite. Det är lite grönt jord är det. Det här är dålig örn. Och så har det gått väldigt långt. Och så långt går de inte. De är inte så duktiga på att gå. De går väldigt konstigt. Eller behindrat. Och han har ju gått den här vägen här. Så att nu är vi nog ganska nära. Nu har vi äntligen hittat honom. Han sitter precis emellan de här träden, rakt in här. Så han sitter där. Men vi ser. Det är en hon i alla fall. En stor hona. Bly är ett livsfarligt ämne. Vi får inte ha det i bensinen. Vi får inte ha det i målarfärg. Man får inte ha det i närheten av barn. Det måste kasseras på återvinningsstationer. Bly dödar de här djuren. Inte på en gång, utan det plågar långsamt ihjäl dem. Där, äntligen. Så kan man. Nu går vi tillbaks. Nu börjar riktigt äventyret. Nu åker vi. Nu börjar isen spräcka. Den är riktigt illa där. Tack kilo. Intresset av fåglar väcktes redan när jag var liten, 9-10 års ålder. Har du? Ja. Och var intresserad av dem.
hur de funkade etologiskt och hur de såg ut anatomiskt. Och det där har ju utvecklat sig med åren. Jag har ju hållit i nästan 10 000 fåglar. Och jag har inte gjort något annat de senaste åren än att ha hållit på med fåglar. Det känns bra. Vingarna behöver jag inte testa. Och så mittenbenet precis här uppe. Jag är väldigt intresserad av det och angelägen om att göra en bedömning av den här fågeln så fort som möjligt för att se om den efter rehab kommer att kunna klara sig. Kommer den klara den här resan fram och tillbaks direkt efter? Bra. Då kör vi matten, ja. slangen först. Det är ett problem. Vänta. Akta näbben. För att det är väldigt viktigt för mig att de inte bara överlever här på rehab utan att de klarar sig sen. Så att då vill jag veta allt om den. Så skaka till lite. Bra. Arnar tycker inte om att vara kladdiga med den. Det mår de psykiskt dåligt nästan. Då analyserar vi. 14/3. 19. Havsörn. Haj, åh nej. Då får vi spädblodet. Haj fortfarande. Kan inte vara sant. Jo, då är det en riktig akutförgiftning. Jag har skrivit ner att den knappt var flyg när den kom då. Avstängde mat och tar en kanal. Och att vi tog blodprov och spädde 7 gånger som högst. Vilket ger över 4,55 ppm i halt. Det konstiga är hur den kan ha sån hög halt. Vi är starka teorin om att när de får i sig bly att det går upp till en enorm halt. En peak där det liksom når. Det kan inte bli högre halt. Och då vänder. Och då börjar kroppen själv att rena de här blyjonerna. Och då fastnar de i organen. Och det är det som gör att den också mår så himla dåligt. Och efter det kan det bli kroniskt. Om inte vi får ut det. Han har kommit ner där. Hur? Jag vet inte fan. Han har flygit, kraschat in i någonting och studsat ner förmodligen. Det här kan bli Ja, det måste ett ju. problem. Ja, Det finns ingen annan utväg härifrån heller. utan vi får ta båten och hoppas på att den inte drar till ditåt. För då får vi problem. Är det typ 10 meter här? Ja, ner? ungefär. Och djupet i... 1,5 till 2 meter djupt. Ja. Så vi tar gummibåten och firar ner den. Och sen tänker jag att jag hämtar svanen. Förhoppningsvis. Stoppar den i en IKEA-kasse. Och sen firar vi upp den. Den här svanen har ju varit här i några dagar och den kan inte ta sig upp. Svanar behöver en ganska lång startsträcka för att kunna lyfta. Likt en jumbojet så måste den springa igång ganska länge innan den kan komma upp. Landningsbanan bör vara ganska lång. Det fanns inte plats i den här dockan som svanen befann sig i. Så, nu kan vi stänga av. Bra, sätt fast den. Och sådär. Nu ska vi se, vi får lägga så. Ska jag släppa den eller? Ja, Bra. då firar vi ner över. Ge mig på snöret. Den här isen är hård alltså. Ja, jag tror det. Jag tror att det går Ja. att putta fram den. Isen kanske brister för dig, men... Ja.
Har du vaknat på den sidan? Nej då. Nu gör jag bara en enkel knut här som till och med du kan få upp. Och sen så går jag ner och... Vi är ett 10-tal personer som arbetar volontärt med det här. Och när fåglar krockar med oss, vår infrastruktur, vårt sätt att bete oss och när vi häller ut gift och sånt i naturen, vår påverkan, så finns vi där för dem. För att ge dem en andra chans. Det går inte att ro. Du puttar båten framför dig. Jag tror att du får svänga höger här så du stänger in dig. Annars kommer den sticka ut. Den kommer sticka höger. Nu börjar isen spricka här. Ja. När jag körde djurambulans förut så märkte vi att det var väldigt många som ringde just om fåglar. Och där såg jag ett stort hål i den här verksamheten med rehabilitering just när det handlar om fåglar. Och då kände jag att det här vill vi hjälpa till med. De har ingen annan som de får hjälp av. That's it. Det är ändå vi som har ställt till det från början för dem. Så att jag känner mig att vi är skyldiga att göra det. Håller den här och gå på helt och hållet? Nej, det knakar som fan. Men för dig kanske, vart är den nu? Den är precis bakom blocket här. Ja. Men om vi tar båten hit så skjuter vi den fram. Om antingen du gör det eller jag. Ja. Alltså det gick ju gå lite upp till pelaren, sen här börjar det knaka. Kraschar isen så du bara hoppa i och dra in. Ja, där kan du inte hänga. Det här håller ju. Här, där håller det nog garanterat. Det är här det är knackigt. Eller så kommer han springa ditåt då. Här. Där får du spänna på det. Uff. Det är mjukt här, fast jag vet inte om det är isen som är... Hur den har hamnat där, ja, det misstänkte jag kunde röra sig om något trauma eller en lättare blypåverkan. Alltså det känns stabilt. Ja, bra. Sätt dig i båten och håll i han bara så dra in dig. Kör! Det finns ett stort allmänintresse för att faktiskt ge dem här en adekvat hjälp och en andra chans så att de kan komma tillbaka till livet igen. Perfekt. Du tar med han in ändå. Undersöker och Jag ska i ta lugn och vikt ro. på han. Jag tyckte inte han vägde någonting. Nej, han var... De där ska ju väga runt 8-9 kilo. Det gör den inte. Nej. Han väger mer än vad jag trodde. Strax över 8. Det här är en ganska normal vikt för en sån här fjolårsunge. Det där han väger 5-6 kilo som det är alarmerande. Varför gör jag det? Det är ju inte bara för att ingen annan gör det. Utan det är också för att jag är väldigt intresserad av dem. Och fascinerad av dem. Men jag blev diagnostiserad en sjukdom som heter hypersensitet pneumonit. Och det är en sjukdom som berör mina lungor. Som reagerar väldigt starkt på fåglar och fågelprotein som finns i luften. Så jag kan alltså inte vara där fåglar är i de utrymmena utan att mina lungor blir väldigt dåliga. Så att jag har ju fått göra rutiner med ansiktsskydd, filter, för att jag vill ju inte lägga ner. En tanke jag hade att han har
flugit in i byggnaden och sen studsat ner. Det var en väldig tragedi för mig som jobbar med fåglar dygnet runt. Men det är viktigt för mig att hjälpa dem. Så det är ju absolut den största prövningen jag har haft i mitt liv. Och då trycker jag in ungefär 100 milliliter, vilket är inte så jättemycket. Men det här är väldigt, väldigt mycket näring och energier här. Då tar vi ut den här nu, så han får vara ute. Hej Andreas. Hejsan, hur går det för dig? Var befinner du dig? Ja, Gnesta, Lästringe och farten. Var är ni då? Jag har 41 kilometer till just Gnesta, Lästringe av farten. För vi är... Ja, jag är gärna där då. Ja, precis. Det ringde en upphittare till oss i morse och berättade att hej, jag har en havsörn i min hall i en kartong. Vad ska jag göra? Och då berättade han vidare att den här havsörnen hittade han i morse på isen. Den flög ut och landade på vattnet. Så att någonting har hänt med den här. Den är snurrig. Vi tror på att den är blyförgiftad. Mycket som talar för det. Vi kommer göra så här att jag hämtar en... Vi gör så här, vi byter kartong. Så den får en lite större kartong. Och då kan jag samtidigt passa på att känna igenom dem efter skador som kanske inte du har upptäckt. För är det så att i värsta tänkbara scenario att den här har någon allvarlig skada som vi inte sett och att fågeln inte är rehabiliteringsbar, då kommer vi inte utsätta den för det stress som en transport i 1,5 timme gör för fågeln. Då kommer vi avliva den. Vi ser ju örnar ofta och de är ju väldigt skygga. Så fort man öppnar dörren så är de ju borta så att säga. Men den här var ju väldigt nära bilen när jag kom ut. Bara det gör ju att man undrar, står det rätt till? Den är mager. Den är jättemager. Jag känner inte av någon skada så att jag tror att det här är en förgiftning. Jag tycker den luktar ruttet. Så jag tror att mag- och tarmkanalen har lagt av på den. Vilket förstärker också teorin att det kan vara en blyförgiftning. Den första blyförgiftade örnen som vi fick in 2014, där sökte jag hjälp och läste på vilka metoder man har behandlat örnar med och de metoderna som finns. Där var det väldigt låg, om ingen andel, som kunde klara sig efter en blyförgiftning. Håll i botten bara. Och det tror jag beror på att man inte har då rena organen. Örnen blir för dålig. Det tar för lång tid att få ut blyt och man har inte fokuserat alls på organen. 3,9. 3,9 kilo väger hon. Honor kan ju väga upp mot 5 kilo. 7 kilo. Mer? Ja. Men de flesta väger mellan 5 och 6. Jag såg att man bara har behandlat just för blodet, ingenting annat. Jag kände att man inte riktigt har förstått hur det fungerar. Och då, efter den första blyförgiftade örnen, då insåg jag att vi har ingen metod som fungerar. Örnen ska ju kunna leva efter rehabiliteringen. Det räcker inte med att hålla en vid liv under rehabiliteringen. Det är ingen tryck. Det kommer ju bara Ja, så här. Det kommer inte mer. Det där är bra. Vänta, det kommer fortfarande. Han berättade att den var ju helt genomblöt när han tog upp den. Den har ju torkat lite, men... Jävlar vad ledsen jag var.
Som... Oj, jävlar i helvete. Jag sa ju det, han hålles. In i helvete. Men han hade sett att hon hade flugit. Ja, han fotograferade den när den flög och den betedde sig ju snurrigt för den navigerade och försökte landa på vattnet alltså. Krampa med ena benet. Vänsterbenet, ja. Vi låter henne vara här nu. När de kommer, då är de ju, hittills har 100% varit blypåverkade. Så att därför vill jag sätta in behandling direkt. Men jag vill ju suga ur blod först för att det ska vara obehandlat då, för att kunna testa det sen. Och sen sätter vi in behandling. Styrkan med oss är att direkt kan vi blytesta dem och konstatera vilken halt de har och att de överhuvudtaget är blyförgiftade. Och då betyder det att vi kan sätta in behandling direkt. Och det är väldigt avgörande att sätta in en behandling till någon som är akut sjuk och som alltid kommer in för sent. De flesta örnarna hamnar ju i en vilseledande statistik i och med att de då har blyhalter i blodet och så råkar de ut för en olycka. En del dör de direkt eller så kommer de till en rehabiliterare och då fokuserar man bara på skadan. Det är samma sak om den skulle komma vidare sen, om den skulle avlida och komma till SVA. Där man ser att det är en vingskada eller att den har blivit påkörd av ett tåg eller vindkraftverk eller något annat har sprungit in i den. Så hamnar den ju inte på blystatistiken. Jag har jobbat med det här och undersökt det här i hundratals timmar. Jag har tagit väldigt mycket prover och pratat med olika människor på olika forskningsnivåer som inte alls håller på med fåglar utan ren biokemi och läkemedel och andra typer av förgiftningar. Organet är påverkat. Antingen är flödet dåligt eller också drar de ihop sig och krampar eller någonting sånt där. Och det kommer ju också påverka hjärnfunktion. Ja, och då har jag ställt rätt frågor och fått svar och sen har vi kunnat översätta det till fågel. Därför har vi hittat en metod som fungerar. Nu ringer ambulansen. Ja. Ja, han trodde att han hade flugit. Den här har blivit påkörd på väg uppe vid Väsby. Det är ingenting yttre brutet i alla fall. Inga ben eller vingar. Avföringen är ju väldigt stenig. Och det brukar det bli när de har fått en smäll. Så att de har en liten blödning i kroppen. Men den kan gå ner av antiinflammatoriskt och smärtstillande. Vi har ju en likadan här borta som har samma öde. Det här är ju patienter som inte kan prata. De kan inte beskriva hur de mår. De döljer sina känslor också för att inte visa sig svaga. Det är deras naturliga beteenden. Men jag har med åren och framförallt erfarenheten av tusentals fåglar byggt upp en intuition av en känsla som jag kan få. Och då kan man läsa av patienterna och känna av patienterna hur de mår. Vi sätter den här på lite vila och som smärtlindring. Den här lilla parven kom in på julafton. Han var mindre då. Han var unge. Han är fortfarande liten men han är ingen unge längre.
Han äter ju ganska bra men inte, han dricker inte så bra. Så jag stödsondar honom en gång om dagen. Och jag satte ihop honom med en annan som äter bra, som är faktiskt mindre. Just för att han skulle lära sig käka. Jag brukar tänka och förklara det för människor som inte förstår att man bygger som ett rör från en själv till fågeln. Där man tar in massa olika koder och intryck. Signaler, kroppsspråk, blickar, lukt, allting har med det här att göra. Och då känner man en känsla. Nu. Lycka till. Det här är ju det bästa vi gör i vårt jobb. Att släppa fri rehabiliterade patienter. Ja, det är fantastiskt. Underbart. Jag tror inte han ska ha högsta där till. Sen... Ja, ingen mer. Det räcker. Ja, det är det. Här är en skada. Det är av. Där inne. Det är en flisa där. Det är en... Jag kan se varifrån kommer det. Men det här är illa. Vi hittade ju en skada uppe i knäleden ganska högt upp. Som vi hade missat i den första undersökningen när jag kom in. Man kan ju lura sig av att den krampade med det. För det brukar de göra. För att njuren är så förstorad vid den här blyhalterna. Att det trycker i njurkapseln och då spänner den benen. I det här fallet så var det även en luxation i knäleden. Fan också. Vi söver. Ja. Vi söver. Nera. Det hade gått en flisa som stack ut. Det var den flisan jag kände. Och det var gammalt och ruttet där inne. Den här skadan hade haft längre förmodligen än vad de hade fått i sig blyt. Och då tog vi beslutet att ta bort den. Avliva örnen helt enkelt. För att en örn kan inte klara sig med bara ett fungerande ben. Den skulle få överbelastningsartros i det benet. Den skulle inte kunna jaga fisk. Den skulle bli tvingad till att landa på slaktrester eller jaktåtlar där den får i sig då bly. Så tyvärr fick vi ta bort örnen helt enkelt. Trots att jag trodde att vi kunde fixa blyhalten och sådär. Så det var lite tråkigt. Det sliter ju otroligt mycket på en känslomässigt och se dem så dåliga och man måste ta bort dem. Och trots att du har lagt hela din själ och hjärta i det och satsat jättemycket så måste du se individen och tänka att nej, det här nu avbryter vi. Det fungerade inte på den här.
och så ska du låta dem somna in. Och det är ett ansvar som vi har. Och vår skyldighet att göra mot det här djuret. Han har ju flugit runt med det där ögat i stan i 1,5 vecka och inte krockat med någon buss eller någon vajer eller han har suttit på olika typer av fasader på olika meters höjd. Och han satt ju uppe på en balkong när vi fångade honom och var beredd på att flyga därifrån. Så att då hade han ju kunnat jaga oss där. Men han var ju i Stockholm och var störd och förföljd hela tiden. Och den maten han hade fångat fick han ju inte behålla för att människor var ju nyfikna och vissa missförstod situationen och trodde att det var han som var skadad för att det låg en massa fjädrar runt om honom. Och då fick han inte äta det han hade lyckats fånga. Det vi var oroliga för det var ju att ögat inte skulle fungera på honom. I form av att det skulle vara någon infektion och att det skulle kanske totalkollapsa. Och nu har vi haft honom här inne och vi har undersökt ögat. Och vi har även behandlat ögat och det kommer att fortsätta vara intakt. Det är en gammal ärrbildning i hornhinnan. Det kommer inte bli sämre om man säger så, i det fria. Jo, den stod där vi åkte och sen såg vi att den försökte flyga och det gick inte så bra. Så då gick jag efter och det var då jag började ringa lite för jag såg att någonting är ju tok där. Ja, men precis. Ja. Vi skyndar på. Om Ja. trafiken medger så ska vi vara på plats om en kvart. Ja, men jättebra. Men han står bredvid den, eller? Ja. Här har vi henne. En ganska liten. Ser ut som en hane. Den är väldigt undernärd. Den har ingen bröstmuskulaturer alls. Så den är illa däran. Vi går tillbaks med han till bilen. Med stor sannolikhet så är den blyförgiftad och därför har den inte kunnat jaga. De brukar bli lite snurriga, svår med motorik och blinda kan de bli också. Synen påverkas. Den har ganska dåliga reaktioner på pupillerna. Vilket förstärker att det kan vara en blyförgiftning. Du ser, den lägger sig ner direkt. Den är riktigt illa däran. Så att det är bråttom. Det är väldigt bråttom. Det här är ju en havsörnshane som är väldigt, väldigt lätt och undernärd. Och den har ju gått långt med blyt. Finns det ingenting? Om man tittar och känner på bröstben fanns knappt någon muskulatur alls. Och det är väl egentligen en av de stora utmaningarna. Har du lust att sätta ihop där uppe? Handduk och sittpinne? ja. Det stora buren på garantär. Vi behöver ju först och främst få i den mat och starta igång den. För jag misstänker att mag- och tarmkanal är avstängt. Så att lite mat med mycket vätska i maten, mycket energi. Jag tror inte vi ger så mycket mer nu. Vet, energimässigt är det här mer än ett dagsbehov. Det är ju boost liksom.
Den är den mest undernärda havsörnen jag någonsin sett och känt på. Men jag känner ändå att det finns en god chans för den och vill ge den det. Han vill inte vara där inne. Nu har jag släckt så då brukar han lugna ner sig. Nu i början är det medicin var 3 timme som gäller. Och så har vi den andra nu som vi ska ge medicin också till. Yes. Då har vi ett värde 41,9. Den här honan som vi hämtar, den stora, hon har väldigt hög halt i blodet men inga kliniska besvär med benkramper eller något annat. Liksom. Medan den här killen, lilla killen som nu kommer nu, han har ju ganska låg blyhalt ändå. Alltså, fast den är ändå inom den kliniska gränsvärdena av subklinisk förgiftning. Som det heter så fint. Men han visar ju mer kliniska besvär. Med kramper i benen och sådana. Så det här borde vi nog skära ner på vissa grejer. För att rädda upp organerna och rena. Så det är ju lägre halt de har, vad blodtesterna visar, desto mer försiktigare bör vi använda metoden och kanske ta bort vissa saker. Sen när de kommer in och har högre halt, ja då kan vi sätta in allt för då har det inte lett till organerna ännu. Det är lite grann som om du har en väldigt rökigt i ett rum och så sätter du igång fläkten för att få rent i rummet. Då tänker jag att lever och njure är fläkten och röken är blodet. Röken är blyet? Ja, precis. Ja. Tät tjock rök. Ja. Och så startar du köksfläkten där. På full jävla mutter. Fläkten blåser ut allt sot. Men sen är fläkten igenkoksad och helt sotig och går trögt. Och det är väl lite grann så som det fungerar om du renar bara blodet och inte organen. Man får ju lite ont i magen när man inser hur mycket, vi får ju in mycket. Ja. Tänk så mycket det finns i vårt avlånga land som inte kommer in. Ja, så är det. När jag kom upp idag och såg örnen så hade den somnat in. Och jag kände på hullet igår kväll och det var väldigt, väldigt dåligt. Mycket sämre än vad jag trodde. Så att vi fick in den lite för sent. Förgiftningen är en sak, men vad som har hänt med fågeln, det är allmäntillstånd och andra skador. Det gör också att vi inte klarar dem. Jag får se hur han manövrerar. Rovfåglar och ugglor, där har jag lite hårdare krav, eller ganska mycket hårdare krav på innan frisläppning, att de faktiskt kan flyga bra. Och att de kan landa bra när de manövrerar. Eftersom de fångar sin mat så kan vi inte släppa dem innan de flyger perfekt. En annan fågel kan vi göra det för att den kanske har maten stillaliggandes på marken. Och där går det mycket bättre att äta då medan den flygtränar. Men ugglor och sådana här stora fåglar, de använder enorm kraft och precision när de ska fånga ett byte. Fint. Nu såg vi att han bedömde avståndet perfekt in i den här negativa vinkeln som går. Svängde av precis innan staketet. Nuddade inte ens staketet. Flög tillbaka och ut. Och sen upp på pinnen där. Landningen ger väl i alla fall 8 av 10.
Man får ta med att de är stressade i den här situationen också. Hade han flugit utan stress så hade han landat perfekt. Men nu var han lite stressad för att jag höll på och stressade honom helt enkelt. Det måste man göra med rovfåglar, annars så sitter de bara här. Det spelar ingen roll hur stor bur du har. Har du en bekväm sittpinne och det ligger mat på marken, då kommer de att behöva stressas. Om de ska flygträna. Så är det bara. Tyvärr. Kan se illa ut, men det är välbehövligt. Ja, det är lite så här. Ja. Hon satt rakt upp. Jag tittade på det innan. Ja. Men här gör hon för hon blir stressad. Böjer sig ner sådär. Ja. Klar blick i alla fall. Ja. Hej du. 12 år sedan såg dig. En fin örn. Ja, visst är. När Victor ringde om den här örnen som nu sitter här på rehabilitering och jag fick höra att den var ringmärkt, så var det är ju alltid intressant att titta vilken är det. Så att jag gick ju naturligtvis in i mina anteckningar och kollade. Och den här fågeln ringmärkte jag 2007 nere i Östergötland och den här är alltså hittad här i Roslagen. Så att, det var ju naturligtvis jätteintressant och roligt att den då lever. Och det här är... Grova ben. Ja, här är hennes lillebror. De där är bara 6 veckor gamla. Den där vägde ju redan nästan 5 kilo då, så att de växer ju väldigt fort. Jag skrev faktiskt att det var en kraftig och snygg örn. Ja. Den var väldigt tjusig den där örnen. Det är jättetragiskt att det finns. Det är så onödigt och så enkelt att förhindra. Blyförgiftning från ammunition, ja det är ju ganska enkelt. Bara genom att se till att man inte låter det ligga kvar det här som innehåller bly. Blyförgiftning har ju naturligtvis förekommit så länge man har använt bly som ammunition. För att örnarna äter ju väldigt mycket slaktavfall eller på åtlar och äter ju naturligtvis skadskjutet vilt som har kommit undan och kanske dör senare eller är lättare att fånga på grund av att de är skadskjutna. Så att det här problemet har ju funnits hela tiden, men det har ju inte uppmärksammats i någon omfattning förrän under relativt sen tid. I andra länder har man ju uppmärksammat det här tidigare än i Sverige. I Tyskland har man ju tittat på det väldigt mycket på senare år också. Så att det är ju väldigt uppmärksammat och det är ju ingen som helst tvekan om att vad det handlar om. Alltså det är ammunitionsbly som är problemet. Det vi gör nu det är att vi har gjort ett uppehåll i behandlingen just med att föra bly. Man får inte glömma bort att det här är en metod som är anpassad för individer och inte för hela arter i första hand. Så att man måste lära känna av individen hur den mår. Är individen väldigt dålig så kanske man får ta det lite försiktigt och kasta om vissa saker. Prioritera bort saker för att den kanske har en annan typ av skada också. Så att allt det här handlar om att få upp en känsla för individen. Och nu har vi sett att den här kan flyga bra och manövrera fint i våran stora voljär. Och att den faktiskt kan landa på den stora sittpinnen i ganska hög hastighet. Utan att tippa över eller göra volter eller någonting konstigt. Så jag tror absolut att han är redo. Och nu tycker jag att vi kan släppa honom. Så. Vi släpper honom på en plats där han får äta i fred det han lyckas fånga. Och det fick han inte i Stockholm. Så nu sätter vi honom på ett ställe där det är bra för berguv. Och där han också har chansen att kanske träffa någon annan
häcka. Vad tror du där eller där? Berguv är någonting som är på nedgång i Sverige. Så att det är ju väldigt viktigt att få ut de individerna som faktiskt kan gå till fortplantning också. Han var lite blyg. Säger man kan. Ja, jag var hos läkaren för några dagar sedan. De skickade mig på akutröntgen då. En gång till. Jag har känt att jag hostar mera nu och att det känns trögare. Och det bekräftar ju röntgenbilderna också att det är på väg tillbaka i lungorna. Så därför har de satt in ganska höga halter av kortison igen. Någonting finns i luftvägarna som blir bättre eftersom höjden. Ja. Det här är ju en medicin man sätter in ganska höga doser och botar alltså akuta grejer. Det lyckades ju förra gången fast det var mot oddsen. Det är kanske inte att jag har samma tur nästa gång. Jag vet inte hur mycket jag kan tälja mig på de här pinnarna. Det börjar bli knepigare och knepigare att hantera henne där nere. Hon blir alldeles för pigg och för stressad. Det varit olidligt för både mig och henne att hålla på och bråka med varandra i ett sånt litet trångt utrymme. Och när hon är så pigg så känns det nästan som att jag kränker henne för mycket. Hon är så pass frisk att hon klarar av att vara ute. Och dessutom så vinner vi tid på flygträningen. Om jag fortsätter att behandla henne ute kontra att jag har henne inne och sen helt plötsligt ska hon bara ut och flygträna. Nu händer allting på en gång. Örnen som vi hittade död har vi fått svar på från SVA. Där de har tagit biopsiprov på lever och njure och det visar sig vara extrema halter i den också. Halterna i kroppen var 6 gånger högre än den dödliga dosen. Vad man anser att det här klarar de inte. Så att den var ju väldigt förgiftad också. Och i övrigt i bra skick i hullet och sådär. Så att den har ju dött av en akut förgiftning. Och örnen som vi fick ta bort, som Andreas kom med, den hade ju också en hög blyhalt. Och där har vi fått ett svar som visar att det finns en hel del spår av metallrester. Så att den var påskjuten. Och det är skittråkigt att sånt faktiskt finns fortfarande. Och jag tror att den har överlevt det och som tack vare det så har den blivit tvungen att äta slaktrester och sen har den fått i sig bly av det. Så. Där låter den lugna ner sig lite. Och jag med.
Vi tog ett blodprov igen. Och det hade ju gått ner nästan 8/10 blyhalten. Vi tar ju rutinmässigt blodprov på alla örnar som inkommer till oss. Just på grund av att de ofta är blyade. Och den här halten som hon hade, den var ju så hög så att det är helt galet. Så vi har skickat det och fått svar från ett annat labb som bekräftar att hon har den här halten också. Sen har vi behandlat henne i 12 dagar och vilat henne lite och sen kör vi en behandling till på henne. Och nu är hon ju nästan blyfri. Så att det är ju jättekul att det funkar. Jag tar den. Och fin i svalget också. Ja. Jag har bara stängt det på en sida. Jag håller koll på. Vi går in där och så går du bortåt där. Och så kommer hon flyga. Men hon är mycket bättre på att flyga nu. Så nu kan hon hänga i taket och sen flyger hon direkt tillbaks. Vissa av de här örnarna kan absolut vara i bur kanske upp till ett halvår, ett år. För att de vänjer sig vid buren efter 3 dagar. Och sen funkar det liksom. Men hon gör inte det. Hon är förvildad. Alldeles vild. Och det är ju jättebra genetik. Alltså jag tycker att det är ett bra tecken att en örn inte vill vara i fångenskap. Det ska de inte vara heller. Ja, då har hon alltså 0,07 ppm. Men det här är ett bra resultat, det är du överens om. Jättefint. Då känns det väl bra att släppa henne i alla fall, tycker jag. Ja. Det har hon förtjänat. Ja, verkligen. Jag med. Och du med. Ja. Nu räcker det. Det känns jättekul att äntligen få släppa henne. Men det är också en del av mig som är orolig. Hon kommer ju att söka sig tillbaka till det reviret hon har varit i. Och det finns ju slaktrester där eller motsvarande som innehåller bly. Så chansen att hon skulle få i sig det igen finns ju.